Jag grillar köttfärs idag. Nu gör jag lite så här. Och så sådär. Jag grillar köttfärs och idag blir det grill med min pappa. Här grillar jag lite köttfärs och lite grönsaker. Så ja. Lite framåt och lite bakåt. Akta på handen. Okej? Här är lite köttfärs och lite grönsaker igen. Den här är lite bara. Jag med olja gör jag det här. Och så är det bra. Den är bättre. Fin färg också. Men köttet är lite röd och den är jättefin färg. Om man lägger lite olja då blir det finare och lite godare. Nu grillar jag här med köttfärs igen. Är det slut för grill? Nu ska jag gå hem och äta upp och nam-nam. Perfekto! Hej, välkommen igen. Förut var vi ju ute och grillade på min skola och med min kompis. Ju. Och nu träffar ni igen oss med för att vi ska äta. Visst! Och idag blir det gott i gott mat. Ser ni här? Och nu... Men ta inte för mycket kola, ta som mig. Men ta jättemycket vatten i alla fall. Och drick också jättemycket vatten, inga smulla. Och en till sak,
Fantastico! Ah! Och det blir gott med en till sak. Att du, om du vill ha bröd, då säg det. Om du vill inte, då vill du inte. Och